Vad väntar vi på? Men... vi väntar ju på dig! Ett som en långfis. Tar vi lite in? Det gör ingenting att de blir lite så här snea och vilda. Det är bara fint. Den där blir konstig. Oj, oj. När han börjar det. Extra allt. Så. Oh, fotboll. Behöver du hjälp? Ja, jättegärna. Fotbollsspelarna. Bä. Barcelona. Myshörna. Mys. Åh, vi ska mysa. Åh. Och sen sätter vi en mutter till. Det är ett träd som har vuxit under tiden som vi har hållit på med det här. Det är väl typiskt, får man säga. Det här blir ju jättebra ju. Ja! All ready? Yes! Det gjorde vi bra. Ganska jobbat.